Du förresten, hur gick det i helgen nu då? Blev det någon överraskning? Ja, det blev överraskning. Okej. Vi blev överraskade båda två kan man säga. Aha. På olika vis. Okej. Ja. Men vad gjorde ni då? Det var jättemysigt för det. Ja. Vi var ju på, han mellanlandade ju Mattias vet du, på så där han får något dygn och ska slå ihjäl. Så det var ju lite min tanke då att vi skulle slå ihjäl det där dygnet tillsammans. Ja, just det. Så jag beställde ju värsta lyxhelgen. Ja, vad härligt. Nej, det var jättemysigt för det. Är det ni? Ja, det stämmer, det är vi, ja. Och Mattias? Ja, Mattias. Han är ju hockeyproffs på elitnivå, min Mattias vet du. Så han reser och det blir bortamatcher och det blir förlängningar och det, man vet aldrig i den där branschen hur det blir. Så att vi kanske, vi tar och rullar, det är det. Det blir jättebra det här, man får... Man behöver inte hålla på och hänga läpp, utan man får ta livet som det är.